God morgon! Torsdag! Och välkommen tillbaka till en ny vlogg! Vad är jag här? Toalettrulle. Jag har precis gjort ordning med lite granna. Grabbarna är på förskolan. För idag ska jag nämligen ha ett möte här hemma med en tjej som ska hjälpa mig med en grej. Så spännande, så roligt. Jag är supertaggad. Idag är det ju torsdag som sagt och det är en dag då jag jobbar hemma. Så idag är det bara fokus på utveckla i bolaget och Instagram och YouTube och allt sånt där. Och sen kommer nog dagen, alltså det här mötet kommer nog vara några timmar. Så att då är det nog dags för mig att hämta grabbarna på förskolan sen efter det. Men vi får se lite grann. Sen ikväll kommer Alex hit. Det känns som att det blivit en liten torsdags tradition att han kommer hit, vi käkar middag med grabbarna och sen åker vi och tränar när Fredrik kommer hem. Så det känns jättekul. En väldigt bra torsdag. Och som ni såg i min förra vlogg så länkade jag lite grann vad jag använde för någonting när jag sminkar mig. Och jag tänker att jag kan länka det i den här vloggen också så att ni får reda på det. För att det är många som frågar, vad använder du för bas? Vad använder du till ögonbrynen? Vad använder du för mascara? Den här mascaran är magi. Alltså den är så bra. Så jag länkar den ner i beskrivningen. Och det är säkert många som kan fråga om mitt örhänge också. Eller båda de här örhängena, eller de här tre örhängena, köpte jag på H&M i somras. I ett sånt där storpack ni vet. Jag kan kolla om det finns på hemsidan, i sådana fall kan jag länka det också. Så, nu är jag klar med mötet för dagen. Alltså gud, det här tog flera timmar. Men supertrevligt och superbra. Nu har jag gjort ordning lite fetaost och tomat bara som jag ska slänga i mig innan jag hämtar grabbarna. Och fortsätta mejla och lite sådana grejer måste jag också göra. Men sen hämtar vi grabbarna på förskolan. Måste handla lite också. Åka och handla. Nu har jag äntligen hämtat hem mina favoritkillar! Är det någon hemma? Hej! Nej! Hej! Hallå, hallå! Hej tuffisar! Åh, så har jag äntligen hämtat dem. Maten och allting är förberedd. Så att jag behöver inte ens laga någon mat idag. Vi hade fryst in köttfärssås så vi kan äta. Som grabbarna ska äta i alla fall. Jag och Alex. Alex kommer ju. Så vi ska äta äggmackor med räkor har jag tänkt. Gud vad gott. Det var han som bestämde. Men jag tänkte att då kan man göra typ räkmackor. Hur har ni haft det på förskolan? Har ni haft det bra? Okay. Det går verkligen så himla bra. Alltså verkligen över förväntan bra på förskolan. Nu när man hämtar dem, de vill inte ens gå hem. Alltså det är fantastiskt. Vart är Lore? Är ni hungrig? Ja. Mm, vad bra. Det är mat nu snart. Alex väntar vi bara på. Nu har jag fixat ordning här så vi kan göra äggmackor med räkor. Shit, vad lyxigt. Grabbarna får äta köttfärssås och spaghetti. Oj, den kniven tar jag. Man springer inte med knivar. Jättefina. Okej. Okay. Let's go, babe. Är du redo? Nej. Nu åker vi på gymmet. Alex har precis snackat om hur vi ska träna idag. Jag känner mig jätterädd, gör jag. Som sig bör. Okej, nu åker vi på gymmet. But I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a dangerous.
drive me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Back up and get me. So put your hand in mine. Follow me. Let me waste your time. Set up the do some stupid shit. Take a seat. Let me waste your time. Solve the top of time. Fredag morgon, sitter i köer, som vanligt. Fantastiskt. Vi har precis lämnat grabbarna på förskolan. Fredrik är precis framför mig som ni såg. Och alltså det går så bra. Jag vill inte jinxa förskolan, men det går så bra. Och det är så jävla skönt. Det är som en sten som har lättat från hjärtat. Och vi har verkligen fått in våran vardag. Vardagsrutinen har verkligen liksom börjat nu. Och det är fantastiskt. Alltså jag har längtat så mycket efter det här. Vi har inte haft dem på förskola sedan i april. Så hela april, maj, juni, juli, augusti, början på september har varit ett enda stort pussel. Jag är på väg in till salongen. Jag jobbar där idag hela dagen. Och sen i eftermiddag ska vi faktiskt tjejerna på salongen. Jag, Michaela och Miranda på en frisörmässa som jag har fixat till oss. Det ska bli så himla trevligt verkligen. Att få göra någonting med tjejerna en fredagkväll. Kanske få lite inspiration. Och ja, men det ska bli väldigt, väldigt trevligt. Så, nu är jag på salongen. Så nu kör vi den här dagen. Jag måste koka lite kaffe först bara. Oj, det är väl ingen stress. Men då behöver jag. Ja. Men jag tänkte om vi skulle vara där kanske. Ja, men vi har ju bilen. Så. Alltså jag tänker om vi åker härifrån typ 20 eller någonting. Jaha, vi skulle komma redan två dagar. Men för att vi kunde fixa ordning oss tillsammans. Nu är jag klar med alla mina kunder. Va? Hej där, party. Jag är klar med alla mina kunder. Jag filmade inte någon idag. Råkade inte filma. Nu ska jag försöka bättra på det här facet lite. Jag har bytt om lite granna till svart. Svart, svart, svart. Det är någonting för frisörer. Vi gillar svart. Och sen kommer snart Miranda. Hon har varit ledig idag. Och sen så åker vi till mässan. Så spännande! Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Forget about a curfew, 'cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, 'cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We may
make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Så jag har på mig de här gamla jeansen från Crocker och ett par typ cowboy-boots-aktiga boots från Boho. Och den här tröjan som är, det är ingen tröja, det är en klänning egentligen, men jag har snurrat upp den lite. Den är från Lager 157. Men nu är vi redo. Sluta nu. Hej! Gud, vilka fina öringen du hade. Tack så mycket. Det är väldigt fashionabelt. Men snälla, du förstör mitt vlogg-mode. Är alla mina barn inne? Ja. Är ni redo? Vi är redo för brålåken. Vi shoppar Malin. Vi shoppar av Malin här på Lachi Monten och vi ska få snurra på ett hjul och vinna någonting förhoppningsvis. Vi vet inte vad än. Det känns så spännande. Det är en krav. Du vill inte krav? Nej, jag vet inte. Det är en krav. Jag vill vinna saker. Ursäkta, jag försöker komma upp. Kom ut nu. Vad tycker vi om tillsammessan? Ja, great. Den var trevlig. Supertrevlig faktiskt. Nu är vi har parkerat bilen, för vi ska försöka hitta någonstans att käka innan vi ska gå på en efterfest som vi är bjudna på. Och det känns så jävla viktigt. Så nu försöker hitta någonstans att käka. Allt är typ fullbokat en fredag kväll. Men vi får se vad det blir för något smaskigt. Wow! Det här är stört ju. Ja.
Är du chockad? Jättechockad. Nej, men det här är bara början. Vi är alltså på babycafé och så här äta mässigt. Libanesiskt i alla fall. Så. Nu har jag kommit hem. José Michaela lämnade Miranda på Söder. Hon skulle gå ut ikväll. Och nu är jag hemma som sagt. Så nu ska jag gå och lägga mig. Så vi ses i morgon bitti. God morgon allihopa. Gud, vilken kväll igår. Alltså så jävla trevligt. Nu har vi precis ätit frukost. Fredriks pappa och hans småsyskon har sovit här i natt. Så vi har haft det svinmysigt. Vi har käkat en lång frukost. Nu är vi på väg ut och håller på ute på gården. För ni såg ju förra vloggen att vi höll på att kapa träd. Och de måste vi fortsätta att kapa. Och sen har vi även fått jättefina utemöbler från Fredriks pappa. Så vi ska kolla om de passar in och sådär. Så att en härlig lördag. Fixdag liksom. Och jag tror det är ganska varmt ute. 15 grader. Väldigt härligt. Solen lyser. Så nu kör vi. Ja, det är massa folk här hemma hos oss. Kolla vad fina utemöbler. Du har fått en bil! Har du ärvt den av Milton? Kolla vad fint det blev med de här nya utemöblerna. Så jäkla nice alltså. Nu håller de på att klyva de här träden. Till butiken, eller till Willys, för jag tänkte jag skulle handla lite. Jag har skrivit en inköpslista här. För vi ska ikväll äta middag med Emily Danne. Vi ska bjuda dem på middag, för de är hemma och hjälper oss att klyva träd och få bort bråte och massa sånt. Så då är det självklart att vi ska bjuda på middag. Och idag tänkte jag för första gången testa att göra risotto. För vi har ju hur mycket svamp som helst. Ni såg ju för några vloggar sedan så har Fredrik plockat jättemycket svamp, så då tänkte jag att det blir så jävla gott med en svamprisotto. Och sen så ska vi även grilla ett kött som vi har köpt också. Så det kommer nog bli hur bra som helst. Så det blir väldigt spännande att testa. För jag har aldrig testat och gjort risotto. Just a lesson that I've learned. And so it goes. Tables. Nu har vi precis kommit hem. Jag var ju handlade där en sväng. Och nu har vi även varit på den här lekparken här i Skogås. Som är så himla rolig. Vi var där en stund. Nu håller jag på att rodda här. För att vi, alltså det är nog så varmt så vi kan äta ute idag.
Eller hur? Ja. Så vi, jag ska städa upp lite här, sätta barnstolarna och sen så ska vi börja i ordning mat. Risotto! Pissa! Nej, fel. Alkoholfri peroni. Det är ett måste när man lagar mat. Wow, vilken kväll. Åh gud, vi har ätit massor med gott som ni kan se här. A very sad table right now. Hörni, den här vloggen kommer upp till er imorgon, så nu är det dags att avsluta. Tack snälla för att ni har tittat, som vanligt. I love you, verkligen från botten av mitt hjärta. Glöm inte att likea och kommentera om ni har några frågor. Och glöm inte heller att prenumerera. Ta hand om er så ses vi igen nästa gång jag uppdaterar. Bye-bye.